Erik Videgård i storbråk med Nyhetsmorgon-profilen. Oerhört ledsen, det är ju sårande. Erik Videgård och annan Nyhetsmorgon-profil har varit i bråk med varandra. Erik Videgård återkommer regelbundet i TV4:s Nyhetsmorgon, till tittarnas förtjusning. Genom åren har vi fått gott och matnyttiga tips från den evigt glade kocken och krögaren. Men många känner också till att Erik har tragik i det förflutna. 2010 fick han nämligen en cancerdiagnos i en av sina tonsiller. Det gick så långt att läkarna tvingades konstruera en ny käk med hjälp av vävnad från Eriks senavag. Erik Videgård i bråk med Nyhetsmorgon-profilen. När Hanne Kjöller, som flera gånger medverkat i Nyhetsmorgons nyhetspanel, skrev boken En halv sanning är också en lögn, nämnde hon Eriks fall. Hon menade att mediebevakningen kring Eriks sjukdom, som bland annat handlade om att Erik nekats sjukpenning, varit osaklig. Som exempel drog hon upp att Erik ägde en bostadsrätt värd 12,5 miljoner kronor. Men detta var felaktigt. Bostaden var i själva verket en hyresrätt, och både Hanne och hennes förläggare Dorothea Bromberg tvingades be om ursäkt. Erik gick vidare och stämde Hanne och Dorothea på 2,5 miljoner kronor för grovt förtal. Hon har med den felaktiga uppgiften om bostadsrätten som bas även kommit med ett antal smädliga och falska uppfattningar om Eriks vandel, vilket uppfattas som djupt kränkande och direkt felaktiga, kan man läsa i stämningsansökan enligt Expressen. Tvingades be om ursäkt till Erik Videgård. Han och Erik nådde dock en förlikning innan rättegången blev av, och Erik fick en offentlig ursäkt från författaren. Jag är oerhört ledsen för det grava misstag jag begått. Att inte tillräckligt kolla uppgifterna om dig som jag skrivit i min bok En halv sanning är också en lögn, är klumpigt och, som jag förstår det nu, djupt sårande för dig och din familj. Min uppriktiga förhoppning är att min bristfälliga research inte drabbar dig på något sätt. Jag vet att jag skrivit är fel och ber dig om ursäkt för detta, skrev han i ursäkten.